En bank räknar ofta med månadsränta eller dag-för-dag-ränta, där ett bankår har 360 dagar, vilket dag-för-dag-ränta motsvarar en årsränta på 2,0%. Som jag har en komma, kommer ni ihåg, y är lika med c multiplicerat med a upphöjt till x. Som jag har a som är 1,02 upphöjt till x. X är år hela tiden, så om vi pratar om dag för dag upphöjt till x dividerat med 360 istället. År. Så har vi ett komma noll två upphöjt till x. Det blir så här. Det är lite svårt att förklara. Ett dividerat med 360 upphöjt till x betyder det. Så min dag-för-dag-ränta nu. Jag kanske kan påminna er som vi hade innan, som y är lika med c multiplicerat med a upphöjt till x dividerat med stort t när vi pratar om halveringstid. Det är nästan exakt samma som det här. Så då har jag fått så här. 1,0. 0, 0, 0, 1, 2, 3, 4. 55. Så den dag-för-dag-ränta, det här är a fortfarande, upphöjt till x, ja. Så den dag-för-dag-ränta skriver jag för d då. Det här är fortfarande förändringsfaktor, så det är 0,0, 2, 3, 4, 6. 6. 1, 2, 3, 4. Och sen 6. Det var det. Hur många gånger större måste månadsräntan, A fortfarande igen då, upphöjt till x dividerat med 30 om det är månads. Nej, 12. Förlåt, 12 är det. Är lika med 1,02 upphöjt till 1/12 upphöjt till x då. Så att vi får vår månadsränta, skriver jag med m, litet m, så 1,02 upphöjt till 1 dividerat med 12. 1 dividerat med 12 eller 1/12. Så får jag här nu då. 1,00165 eller 0,00 7 då? Nej. Ja. 165 ser vi. Upphöjt till x. Det är den som de skulle få lika ju. Jag vet inte vad ska jag göra nu. De ska vara lika. Hur många gånger större räntan? Så om vi dividerar den 0,00165 dividerat med 0,0006. Dividerar med minus 1 först. Dividerar med 0,12346. Cirka 27,5, cirka 28 gånger. Jag skulle visa hur jag gör det med min miniräknare. För att visa att när jag gör det med utan min räknare, när jag har, vad heter den då? Den här är redan avrundad och det här är redan avrundat, så fick jag 27,5. Er bok säger 30, minst 30. Så jag provade att göra exakt, så jag gör det så här. 1,02 upphöjt till 1/12 minus 1, så fick jag
6 command 4, den här då egentligen den här. Okej, okay. Så fortsätter vi. Jag gör exakt likadant. N komma 02 upphöjt till n dividerat n 360 delar. Minus 1, så får man den här. Men de blir exakta, de blir exakta. Ja. Så får man 30 gånger större. Enligt här nu då. Som jag fick här nu. Som boken säger här. Det beror på hur stor dagsräntan är. Månadsräntan måste dock vara minst 30 gånger så stor som dagsräntan. Jag fick 28, men det är på grund av jag har avrundat den här, jag har avrundat den här. Gör ni inte, avrundar ni inte, så får ni också exakt samma svar som de har i boken.